my god, titta på megahuset, hörni. Så vi är alltså inne i ett spel där lavan stiger och vi måste gå upp och upp och upp. Så högt liksom upp som det bara går. Oh, nej, men gud, lavan är ju här redan, hörni. Vi måste ha oss upp och det är sådana jobbiga trappor som man måste hoppa liksom varje gång. Man kan inte liksom gå upp smooth, utan man måste hoppa, hoppa, hoppa hela tiden. Där, let's go. Sen så där. Alltså, vem bygger ett sånt här högt hus, hörni? Sen är det bara att klättra upp här i ett hål i taket. Alltså, det är inte regn. Alltså, det är inte säkert för regn det här. Wow, titta här, hörni. What? Så de som inte tar sig upp här, alltså, de dör, hörni. Oh, vi har en kart. Vi kan åka en kart här, då. Jag vill åka. Men du, använder vi den här då? Det är lite mycket väl folk som kanske försöker åka samtidigt. Jag måste ta mig upp. Så, så, så. Den antar att vi ska gå in hit. Det verkar vara en pil här i alla fall. Jajamän. Jag hoppas att det här är högsta punkten i alla fall. Det kan ju finnas lite olika höga punkter på slottet här då. Vart leder det här? Det leder hit och här ser vi lavan komma. Oh gosh. Jag tror att vi kanske kan behöva ta oss upp ännu mer. Jo, men så där är nu högst upp. Fast vi kanske behöver hoppa upp på de här också. Eller den... Nej, dit upp kommer inte. Pyramider, Classic Tower, Construction Building. Jag rör sig på pyramider i alla fall. Jag tror nog att vi vill dra till den stora och inte den lilla där. Absolut inte den. Wow, alltså det här är, det här är fränt. Jag gillar så här pyramider. Det är häftigt och sånt. Kan vi ta oss upp? Hallå? Så, nice. Okej, okej, då måste vi ta oss upp. Så där, det är en som är... Okej, det är någon som är för oss. Vi ser ljuset från lavan. Då betyder det att lavan är någonstans under sanden då. Vi är här lite grann och kollar liksom hur det här går sönder. Jag tror vi måste dra upp, hörni. Det verkar vara... Lavan verkar komma upp ganska snabbt och det är fler folk som behöver ta sig upp här också. Nej. Mm-hmm, det är colorful stairs. Då måste vi ta oss upp här nu så snabbt som möjligt bara. Ganska konstigt också hur lavan kommer till. Alltså, vart kommer lavan ifrån? Jag har så mycket frågor gällande det. För det är bara vatten. Alltså, det är liksom ingen vulkan någonstans. Mm-hmm, det är något som undras. Lavan inte börjar komma upp än. Nu kommer lavan här. Det är många som klättrar upp samtidigt här. Det gäller att inte putta ut för dem. Oj, där föll jag ner exempelvis. Mm-hmm, snart täcks bergen av lava. Ja, men hallå där nere. Kinderbury. Hallå, kinda. Du kommer inte ha lavan snart annars. Hur långt är det kvar? Vi har typ sprungit evigt. Det är fortfarande en bit kvar. Nu ska vi ta och läsa upp dagens kommentar som kommer från Melvrexyt. Ursäkta om jag uttalar det fel. Hej Linus, kan jag snälla få bli dagens kommentar? Frågan är, vad var det som fick dig att börja med YouTube? Var det en vän eller dig själv? Det var mig själv som fick mig själv att börja med YouTube. Nej men, kortfattat så tyckte jag att det liksom såg roligt ut när... andra YouTubers spelade. Så provade jag då på och ja, jag tyckte om det. Men tack så mycket för din kommentar. Vill ni också bli dagens kommentar? Glöm inte bort att skriva någonting i kommentarsfältet på senaste videon. Fortsätt springa, fortsätt springa, fortsätt simma de som är i lavan. Ninja Nunchucks. Varför skulle jag väl köpa Ninja Nunchucks när lavan stiger? Nej. Kom igen, kom igen. Ja, nu är vi häxor så nu kan vi inte dö ifall att vi inte blir nedputtade typ. Mm, där kommer lavan. Coolt och så, coolt. Oh, den verkar stanna här så då kan vi hoppa ner. Åh, vänta. Nu har ni så hoppar vi ner. Jag tror lavan skulle försvinna snabbare. Nu har vi en obby här som vi ska göra. Det här blir ju spännande att se ifall att alla kommer klara sig. De här, de försöker bara fuska och springa liksom ända dit därifrån. Jag tror inte ni kan gå upp där ens, utan ni måste gå här va? Vänta, hallå, man kan fuska. Man kan ju gå upp där bara. Okej, obby, sådär. Nice. Mm, nu ser vi lavan där börjar komma upp snart. Det börjar lysa. Så där, ja, vi får inte falla ner här nu. Det känns som att han faller ner. Det är inget hål och sånt. Där kommer det ett hål precis. Vi måste vara vaksamma för dem. Snart är vi framme. Vi ser målet där. Fortsätt springa, fortsätt klättra menar jag. Så där. Åh, nice. Nu är vi fyra här uppe. Nu kommer det fler folk. Åh, kommer de där klara det? Det är... Ja, vi får se om hon klarar sig. Åh. Hon klarar sig precis. Ja, men nu hörni, nu kan vi hoppa ner. Wow. Okej, vi tar ingen fall damage. Och han är ju körd, eller? Oh my god, hörde du? Du måste springa snabbare. Åh, ja. Nice, vi är uppe redan. Okej, lavan stiger jättemycket. Jag vet inte, måste vi hoppa upp här kanske för att klara sig? Jag vet inte, oh my god, vi kommer ju dö typ. Okej, skönt, vi... Klass. Nu så är det headquartersbyggnaden här. Ett kontor. Här är det som liksom som chefen och Roblox sitter säkert. Oh, titta hörni. Okej. Alltså lavan och sen bara fortsätter. Sen måste vi kolla hur det liksom ser ut här. För att det blir damage sen på husen här. Mm, oj, det är en som hoppar ner. Så, nice, nu borde lavan stanna. Eller? Och nu får vi se hur damagen ser ut. Och gus, ni ser det fönstret åker bort. Nu så är HQ-banan här igen. Nu är det race till toppen här. Vem kommer komma upp först till toppen på HQ-banan, vi får se. Jag leder hittills i alla fall i racet, tror jag, om det inte är någon proffs som är ovanför mig. Jag kommer upp först, yes!
Wow, och nu kommer lavan också. Lavan kommer sist, tyvärr sist, alltså kommer lavan upp. Mm-hmm, nu stannar alltså det. Oj, den där hoppar ner. Alltså det är liksom precis alltid så att man klarar sig. Så man måste ta sig upp till toppen. Annars så klarar man sig inte. Ja, men tack så mycket för att ni tittade på dagens video. Nu balanserar jag på en boll här. Men glöm inte bort att gilla videon, kommentera, prenumerera och allt stämmer inte med det. Så ja, hejdå.